I den här genomgången ska vi ange primitiva funktioner f av x till. Och då har vi funktionerna. I a har vi f av x är lika med e upphöjt till 4x. Och här tar vi fram formelbladet så ska vi titta på primitiva funktioner. Tidigare har vi deriverat, nu är det primitiva funktioner. Och då ska vi utnyttja den där kommer vi göra. Och den här och denna. Så det är alltid bra att ha koll på formelbladet. Och när vi deriverade då tog vi ju minus 1 i exponenten. Men nu ska vi ta plus 1 och sen så dividera. Men när vi har e uppe till 4x och vi gör en primitiv funktion. Då skriver vi med stort f istället. Och då så kommer vi få e uppe till k. Här är ju en 4. Det vill säga e uppe till 4x. Så då ska vi dividera med en 4 eftersom k är då en 4. Jämför med formelbladet. I b då har vi f av x är lika med 3 e upphöjt till minus x. Alltså minus 1 har vi där. Och det här, när vi gör en primitiv funktion till detta, så kommer vi ju få att det står ju egentligen, vi kan skriva om denna som 3 gånger e upphöjt till minus x. Och här har vi ju ett k som är en minus 1, det vill säga vi får minus 3 e upphöjt till minus x. I C-uppgiften så har vi f av x är lika med 5 e upphöjt till 0,5x. Alltså k är 0,5, det vill säga när vi gör en primitiv funktion på detta så dividerar vi med k som då är en 0,5. Och 5 dividerat med 0,5. Det är ju 10. Vi förlänger med en 2 kan man tänka sig så här. Vi vill ju inte ha decimaltal i nämnaren. Så då multiplicerar vi med 2 för att få en etta i nämnaren. Och då 2 gånger 5 är 10. Och sen så har vi ju då e upphöjt till 0,5x. Och slutligen d-uppgiften. Då har vi funktionen f av x är lika med 4, minus 4 e upphöjt till minus 0,2x. K har vi ju här, minus 0,2. När vi gör en primitiv funktion, ja då får vi minus 4 e upphöjt till minus 0,2x. Dividerat med minus 0,2. Och här behöver vi ju multiplicera med en 5 för att få bort decimaltalet i nämnaren. Och 5 gånger minus 4, det är just lika med 20, alltså det är lika med 20 för att vi får ju minus minus här, så då får vi minus minus dividerat med varandra blir ju plus. 20 är uppe till minus 0,2x får vi, och i nämnaren så blir det ju en etta, alltså en minus etta. Så minus 20 dividerat med minus 1, det är positivt.